Så det finns ett antal av tidningar av alla 15 tror jag varje som man kan få hela årgångar om man vill det. Men de här två föreningarna, 2000-talets vetenskap och NHF Sweden, det är de enda två föreningarna som vi har idag i Sverige som arbetar för hälsa och miljö. Det finns inga andra. Och det bedrägliga det är att vi har motståndare som försöker att få vårt arbete att förringas. Och nu ska ni få höra här. Det här får du inte sända i filmen, men du kan gärna spela in det. Nej, spela in det här. Och så kan vi köra en, kan du göra en egen liten grej på det här och tala om. Jo, det är så här att i Sverige så har vi en förening som heter Vetenskap och folkbildning. Och den här föreningen, de har ungefär samma rekrytering, de har exakt samma rekryteringstillvägagångssätt som de här nynazistiska små grupperingarna runt om i Sverige har. Man går på krogen och dricker öl och så tycker man att när folk gör någonting så är de jätteduktiga och jättebra och så får man med sig folk på så sätt. Och det här är en mobbingorganisation. De är ute efter att mobba alternativmedicinskt utövande olika terapeuter och även läkare som jobbar med ett lite annat tänkande än det som de har fått lära sig i sin utbildning. Jag kan ju säga att jag jobbar inte alls med något alternativmedicinskt. Det finns inte i min verksamhet. När allting baseras på vetenskaplig forskning och har en vetenskaplig grund. Men när det gäller den här grupperingen WOF så finns det en före detta ordförande där som heter Dan Larhammar. Och han är då professor i mikrobiologi vid Uppsala universitet. Och han har blivit vald till ordförande i Kungliga vetenskapsakademin. Han tillträdde den posten den 1 juli i år. Och Kungliga vetenskapsakademin det är den vetenskapliga motsvarigheten till Svenska akademin. Och ni vet ju hur mycket problem Svenska akademin har. Och jag hoppas att Kungliga vetenskapsakademin kommer att få minst lika stora problem. Därför att Dan Larhammar hängde den 2 maj ut mig under en föreläsning med bild. Och han talade om att jag drev en hörselklinik i Hovmantorp. Och så skrev han att jag då stöttades av diverse pseudovetenskapliga organisationer. Och det som jag då höll på med, då menade han någonting annat också. Det måste bara stoppas, sa han. Och det framgick då att det var han som hade tagit på sig då uppgiften att stoppa mig. Och jag förstår inte hur han ska göra, men ja. Det. Han kanske tillverkar någon atombomb och skickar ner den till Hovmantorp. Men jag vet inte, men det här har alltså lett till att jag har börjat ta tag i det här. Och det är en kvinna som har skrivit en artikel som kommer i det kommande numret av 2000-talets vetenskap. Är det? Ja, men inte i den tidningen utan nästa som kommer. Så det är en spännande följetong som kommer att startas i och med hennes artikel där. Men jag kommer att skriva till Uppsala universitet och se till att han aldrig nämner mitt namn under en föreläsning i framtiden. Därför att det man gör när man innehar då en professur och går ut och säger sånt, då tror ju folk på vad man än säger. Och han säger ju vad som helst också tydligen. Och han har inte motiverat varför det är så. Han har bara sagt att det är så. Och jag tycker det är väldigt konstigt. Så att han kommer att få lite mycket att svara på i framtiden. Och jag kommer att skriva till Kungliga vetenskapsakademin och föreslå att de väljer på nytt. Därför att vi kan inte ha, anser jag, en svensk professor som är ordförande i vetenskapsrådet. Och som kastar skit på alla som inte gör det som han vill. Bland annat så gav han sig på en kille som inte var läkare men som forskade på bland annat LSDs effekter och hur det fungerar i hjärnan. Och Larhammar menar att den här killen var ovetenskaplig och Larhammar fick den här killen att lämna Sverige och forska utomlands. Ja, men, alltså, då har vi ju en man som håller på och obstruerar framsteg inom forskningen. Han vill alltså att vi inte ska få några framsteg. Och sådana människor kan vi inte, tycker jag inte att vi kan tillåtas verka i ett vetenskapligt sammanhang. De förstör
möjligheterna för andra forskare. Så han jagar alltså andra forskare. Så nu har han utsett mig som till sitt offer. Och det intressanta är att han också har påstått då att jag förföljde honom. Jag har aldrig förföljt honom. Han skrev ett svar på en artikel som vände sig mot honom och den utnämningen i Vetenskapsrådet. Och då såg jag den artikeln och såg jag vad han svarade i replikmässigt i Västmanlands läns tidning imorgon. Och det som jag reagerade över, det var ju hans bristande kunskap när det gällde forskning. Men herregud, Karn är professor. Han har ju läst vetenskapsteori och forskningsmetodik. Det har jag också, men jag kunde ju se att det där var ju bara ett generaliserande som inte stämmer med verkligheten. Så jag skrev ett svar till hans svar direkt och kommenterade att det här stämmer ju inte. Och det tog naturligtvis inte VLT in. Det visste jag att de inte skulle göra, för de vill inte ha någon vetenskaplig debatt eller så, utan de vill bara ha några som munhuggs om lite mer vardagliga ting. Och då skickar den till en annan publicist som jag visste han publicerade det här, för han litar på mig, han vet att jag kan det här området tillräckligt bra för att kunna bedriva någon form av dialog och polemik. Det är lite Heidenstams Strindberg fade här nästan på gång, men inom det vetenskapliga etablissemanget. Och så den publicerades då på News Voice. Och då skickade jag brev till Larhammer och så sa jag, nu tycker jag nog att du ska gå in och kommentera det som jag har sagt. Och så får du förklara varför du inte har hållit dig till sanningen. Och om det är så att jag har sagt något som inte stämmer, då får du peka på och specificera på vilket sätt det inte skulle vara korrekt. Han svarar naturligtvis inte, varken via e-mail till mig eller till tidningen eller publicisten. Och då blev han väl lite sur på mig då, för då hade jag punkterat hans vetenskapliga stolthet, misstänker jag. Så därför gav han sig på mig under den föreläsningen i Örebro den 2 maj. Och han företräder den här vetenskap och folkbildning som är en fullständigt ovetenskaplig grupp som bara är ute efter att förfölja de som inte rättar sig efter etablissemangets önskemål. Tyvärr. Men sen har vi en annan sak som har seglat upp under, och filmar vi fortfarande, det var bra. Och det är rätt intressant. Sveriges Radio, Sveriges Television har gått ihop med DN, Svenska Dagbladet, och KIT, som är någon publicist också. Som jag aldrig hade hört talas om tidigare. Det är förmodligen ingen annan som har gjort det heller. Men de kallar sig publicister i alla fall. Och KIT och de här övriga fem. Jag förstår inte varför staten går ihop med vinstgivande massmedia. Det är rätt intressant. Varför går de ihop för att avslöja osanningar i publicerat material ute på olika kanaler? Det funderar jag lite grann över. Och nu var det så att de gav sig på NHF Sweden bara för några dagar sedan. Och då hade vi skrivit om HPV-vaccinet och vi visade på en studie som nyligen publicerades, och den studien där drog man paralleller mellan att HPV-vaccinet Gardasil skulle kunna orsaka den ökning av livmoderhalscancer som just nu märks. Så vi skrev en sak på den, vi gjorde en databasundersökning, analys av Socialstyrelsens databas som visar på den här ökningen, att den faktiskt är säkerställd. Och då var det en Sveriges Radiojournalist som bestämde sig för att hon skulle visa att det här var falskt. Så hon skrev en artikel där hon gav sig på vår förening, att vi talar inte sanning. Och när jag läste den så såg jag att herregud, kvinnan är helt ovetenskaplig. Hon vägrar ju att följa vetenskapliga grundregler. Så nu har jag skrivit på en motsvarande sajt, de heter faktiskt.se, men det finns en faktiskt.eu som också avslöjar osanningar, men som har valt att fokusera på osanningar inom då den här mainstream media, det vill säga DN, Svenska Dagbladet och de här lite större svenska dagstidningar som tillhör framförallt Bonnier-koncernen. Så den lades ut idag, tror jag. Jag har inte läst den, jag har bara skrivit den. Men jag ska vända mig till hennes chef på Sveriges Radio. Det ska bli intressant att se den följetongen. Så den kan ni följa på newsvoice.se. Så sånt här pågår hela tiden i Sverige. Och det är väldigt märkligt alltså. Därför att det är bättre att vi lägger ner vår tid och ödslar tiden på vettiga saker istället för att hålla på och försöka motverka
vetenskapliga rön som många av de här människorna gör. Men det finns alltså krafter ute i samhället, i Sverige, i andra länder, som är ute efter att motverka vetenskapliga sanningar. Därför att det gynnar inte myndighetsutövande. Det gynnar inte läkemedelsindustrin, till exempel. Och det är olyckligt, men tyvärr så fungerar det. Bara i USA och Latinamerika så har det under de senaste 2 åren mördats ungefär 90 holistiskt arbetande läkare som jobbar bland annat med cancerbehandling. Och det finns en massa bortförklaringar av det där, men vi har också en kvinna som har varit och föreläst hos oss i Sverige som heter Suzanne Humphreys. Hon har blivit mordhotad ett flertal gånger på grund av att hon visar att vacciner är mer skadliga än de hjälper. Och det är olyckligt, men så här är det tyvärr. Vi har starka krafter, ekonomiska krafter som ser till att det blir sådana här saker sker. Men det var, nu kan vi börja om på nytt, tror jag. Ska jag ta och dricka lite mjölk bara. Nu kommer vi in på den här delen som jag gjorde en liten, ska vi säga, en på innan jag började min första föreläsningsdel. Och det här handlar om lagar och konventioner som styr hälso- och sjukvården. Och det ska bli intressant att se hur många av er som känner till de här när jag har gått igenom dem. Och som känner till innehållet. Och framförallt som känner till vad de här betyder. För det jag ska gå igenom nu, det är grunden för att ni har rätt att få sjukvård. Det är grunden för hur ni ska få sjukvård. Eller hur ni ska få information om sjukvård. Och det här är era patienträttigheter och det är personalens skyldigheter inom sjukvården. Och det är landstingens skyldigheter. Och i förlängningen så är det egentligen lagstiftarnas skyldigheter att se till att de stiftar lagar så att landstingen följer dem. Jag ska visa på några exempel hur man inte följer lagstiftningen. Men vi ska utgå ifrån lagstiftningen. Och det är de här 5 lagarna vi har. Vi har 3 svenska lagar. Hälso- och sjukvårdslagen styr landstingens verksamhet. Eller vårdgivarnas verksamhet. För det styr också privata vårdgivares verksamhet till viss del. Patientsäkerhetslagen styr vårdpersonalens skyldigheter. Och patientlagen, det är äntligen sedan 1 januari 2015 så har vi en lag som ger oss rättigheter som patienter. Och i och med att det är en rättighetslagstiftning så kan man väcka åtal mot landstinget om de inte gör det som man har rätt till att få. Nu kostar ju domstolsmål om man förlorar. Så det är väl inte så många som vågar väcka skadeståndstalan mot landstingen. Men det går eftersom det nu är en rättighetslagstiftning. Vi ska titta på en internationell konvention som styr rätten till sjukvård. Och som gör det till en mänsklig rättighet. Och så ska vi också titta på Europalagstiftningen. Jag har inte lagt in någon text om den, men jag ska förklara vad den innebär. När landstinget inte kan leva upp till vårdgarantin, då har ni rätt att få behandling i andra länder. Ni har egentligen rätt att remitteras från landstinget också. Men det ska vi titta på lite senare. Vi börjar med hälso- och sjukvårdslagen. Det är den svenska lagen som styr landstingens och kommunernas verksamhet och även de privata vårdgivarna. Men det intressanta här är att det är landstinget som är ansvarigt och det är den delen jag ska titta på. Landstingets skyldighet är att man ska bedriva då målet ska vara en god hälsa och en vård på lika villkor för hela befolkningen. Och då vet vi att landsting, det är olika vårdutbud i olika landsting. Vi vet också att kvinnor behandlas olika i olika landsting i jämförelse med män. Och det här är ingen likhet inför lagen. Och det måste vara likhet inför lagen. Det måste vara lika för alla när det gäller rätten att få vård. Så landstingen följer inte det här trots att de har samarbetsorganisationen Sveriges kommuner och landsting. De lyckas ändå inte likrikta vården mellan de olika landstingen. Dels kan det bero på resursbrist, men
Man har alltså en skyldighet att bemöta, informera och ge möjlighet till diagnostik och behandling. Alla patienter ska ha samma möjligheter. Och sen så står det också det här, vården ska ges med respekt för alla människors lika värde och så vidare. Det här är ju bara det är mer en ramlag. Man kan aldrig säga att den ena respekterades mer än den andra, utan det blir väldigt svårt att bevisa. Men alla patienter ska behandlas med värdighet, det är viktigt. Så man får inte utpeka en patient som psykiskt sjuk bara för att man inte kan hjälpa den patienten med funktionell verksam behandling. Ett sånt reaktionsmönster är rätt vanligt inom landstingssjukvården. Så fort man inte kan hjälpa den somatiska sjukdomen, en patient som har det behovet, så psykiatriserar man problemet. Och det är alltid bevis på att man har misslyckats med behandling av den så att säga kroppsliga sjukdomen. Ungefär som jag sa om hörselrubbningar tidigare. Idag är det psykologerna som behandlar tinnituspatienter. Men det är ju en kroppslig skada. Varför ska vi då ge psykologisk behandling när den inte hjälper? Och det står även i de här tinnitusstudierna som använder kognitiv beteendeterapi. Då står det att vi kan inte förbättra tinnitustillståndet, står det i vissa studier. Så vad gör man det för? Jo, för att patienten ska må bättre och ha ett nytt synsätt på sin sjukdom. Därmed har man erkänt att vi har misslyckats med att hjälpa de här patienterna med hjälp av en metod så att patienterna blir funktionellt bättre. Utan då säger man att nej, vi ger dig psykologisk behandling istället. Och nästa steg efter att säga att man ska behandla patienter med psykologi, det är att man säger vi tvångsinskriver dig på psykiatrin för utredning. Du kanske är psykotisk. Och det här förekommer. En patient som hörde av sig till mig, hon hade något som heter Morgellons syndrom. Har ni hört talas om det? Det är en sjukdom där det växer fibrer ur kroppen, framförallt i hårbotten. Växer fibrer överallt i kroppen. Och de här människorna, alltså det är en sjukdom. Det finns en diagnos internationellt, men i Sverige säger man att den här sjukdomen finns inte. En patient som hörde av sig till mig, hon berättade att hon gick till vårdcentralen, visade upp de här för sin husläkare. Och husläkaren bara skakade på huvudet och sa, nej, du är inte sjuk. Ja, men se, det är ju stora kluster av trådar. Nej, du är inte sjuk. Där har jag aldrig sett för det. Det finns ingen sån sjukdom. Så gick hon hem och efter 2 timmar kom polisen och hämtade henne till psykiatrin. Mm. Hennes son som är 17-18 år, han har samma sjukdom. Så den är smittsam. Och hennes före detta har samma sjukdom. Precis samma såna här fibrer och kluster som växer ut i hårbotten och på huden. Nej, i Sverige så säger man Morgellons. Vad är det? Det finns inte. Och det här är typiskt för svensk sjukvård. Jag vill säga, när man inte har en diagnos som är accepterad i det här diagnoskodsystemet ICD-10, då finns inte sjukdomen. Och då kan man ifrågasätta, var finns den internationella vetenskapen i det läget? Ja, den bortser man från. Hälso- och sjukvården ska arbeta för att förebygga ohälsa. Och det jag undrar då, det är varför massvaccinerar man människor när man ser att det skadar? Förebygger man inte ohälsa? Och när vi lever så med en sån hygienisk standard som vi gör idag, så behöver vi inte oroa oss för några infektionssjukdomar att tala om. Varför informerar man inte svenska folket om att kolhydrater är skadligt? Skulle vinna jättemycket på det. Om det vore så att vi tog bort den stora andelen kolhydrater. En av mina vänner som är frisk diabetiker. Han kallar Willys och Ica och Coop för kolhydrattemplen. Hyllorna är fulla av kolhydrater. Vi lever baserat på kolhydrater. Så sjukvården skulle kunna hjälpa till med att förbättra folkhälsan genom att informera patienterna eller befolkningen. För information är grunden till att man förändrar ett beteende.
Hälso- och sjukvårdslagen säger också att den vård som landstinget ger ska vara god kvalitet. Men det är inte bara den vård som de själva ger, utan den vård som de remitterar till ska också vara god kvalitet. Det vill säga, man skriver inte ett vårdavtal med någon som inte kan ge en bra vård som har god effekt. Och där är landstinget skyldiga att följa upp, utvärdera. Patienten ska ha trygghet, kontinuitet och säkerhet. Men vad är det för trygghet i en vård om vi ordineras skadliga läkemedel? Vad ger det för trygghet? Det finns många frågeställningar man kan ställa upp här. Kontinuitet, det betyder alltså att vården ska vara återkommande om det behövs. Det vill säga, en patient kan inte erbjudas en enda behandling när det behövs 25 eller något sånt, utan då ska man ha den kontinuitet som behövs för att bli frisk. Och sen ska det bygga på respekt för patientens integritet och självbestämmande. Och då är det ju faktiskt så att om en patient säger nej, då är det nej. Vi kan aldrig tvångsbehandla en patient. Inte ens inom psykiatrin. Ja, men det gör man ju dagligen på psykiatriska kliniker. Tvångsbehandla människor med mediciner som lugnar ner dem. Och så. Ja, men det får man inte om patienten inte säger ja, det får ni göra. Man får tvångsomhänderta dem och tvångsvårda dem. Tvångslåsa in dem, ja. Man får inte tvångsbehandla. Det strider mot Sveriges grundlag. Staten får aldrig göra ett ingrepp i en människa. Vare sig med strålning, läkemedel eller något annat. Det är förbjudet. Sen 2010 så är det helt förbjudet. Den delen av grundlagen började gälla då nämligen. Och främja goda kontakter mellan patient och hälso- och sjukvårdspersonal. Det ska landstinget se till. Och det är lite märkligt om när en del av sjukvårdspersonalen faktiskt skapar konflikter med patienter. Det var någon som berättade om något sånt alldeles nyss för mig här. Att det hade hänt även här i Motala. Och sen ska vården vara lättillgänglig. Det står lättillgänglig faktiskt i lagen. Men det är ju ett sammanskrivet. Men ja. Kanske kan vara både och. Men väldigt mycket vård finns bara i enskilda landsting, enstaka landsting, och då är den inte lätt tillgänglig för de patienter som bor i andra landsting och ska remitteras dit. Det vore nog bättre om vi hade en nationell lagstiftning för en nationell sjukvårdsorganisation. Så nu har vi 21 landsting och regioner. Och de fungerar inte riktigt så som lagen säger att de ska fungera. Då vore det, tycker jag, bättre att ha en nationell sjukvård istället. Det finns naturligtvis problem med det också. Men det hade varit bättre ur det här perspektivet då. Landstingen ska ha den utrustning som behövs för att god vård ska kunna ges. Då ska jag bara poängtera en sak här. God vård har inget med vårdkvalitet att göra. Det här är helt fantastiskt. God vård är definierat. Och det handlar egentligen om att patienten ska vara med och bestämma i vården. Att det ska vara bra hygienisk standard och sånt. Så det här är egentligen lite lurendrejeri att ha den här paragrafen. Man gissar och uppfattar det här att utrustningen ska vara av bra kvalitet så att man ska kunna ge effektiv behandling. Men det är faktiskt inte det betyder. Just i den här paragrafen. Men det finns... kommer in på lite andra paragrafer där det betyder det i högre utsträckning. Men god vård är alltså inte något som har att göra med behandlingseffekt, tyvärr. Och sen är det, om landstinget tar in en ny behandlingsmetod så ska man utvärdera den utifrån individ- och samhällsetiska aspekter. Det här är väldigt vitt begrepp som är svårbegripligt. Men man ska alltså inte ha metoder som... helst inte ha metoder som kan vara skadliga, men det har man ju ändå. Strålning är skadligt, läkemedelsförskrivning är skadligt och en hel del andra behandlingsmetoder är också skadliga. Men det finns egentligen ingen som vet vad det här innebär. Och det jag vill peka på är att ska man utvärdera det så ska man utvärdera det ur samhällsetiska aspekter och individetiska aspekter. Men vad betyder det? Ja, skulle jag vara tacksam om de kunde förklara. Men sen så, det sa jag tidigare, att kvaliteten i vården ska systematiskt och fortlöpande utvecklas.
Det här gör inte landstingen, utan de har man ett paket av vårdmetoder inom en specifik specialitet så fasar man sällan ut några metoder, utan man håller fast vid dem. Ett exempel på det är kortisonförskrivning till patienter som får plötslig dövhet. Det finns flera dubbelblinda svenska studier som visar att det här har ingen effekt. Vad tror ni att man gör idag om patienter drabbas av plötslig dövhet? Man ordinerar kortison. Jag skrev till en professor som var med i en av de här studierna, för hon gick ut i en artikel och sa att det fanns ingen vetenskaplig grund för att fortsätta att ordinera kortison. Och då skrev jag till henne och så sa, kan vi inte göra gemensam sak? Det här har jag sagt i över 10 år. Vi kan gå ut gemensamt och säga, nu är det fan med stopp. Nu får vi sluta med det här, för det är bortkastat och det till och med finns en risk att det försämrar möjligheten att läka spontant för patienterna. Hon svarade aldrig på mitt andra mejl. Trots att hon hade gått i pension. Ja, landstinget ska då planera sin hälso- och sjukvård med utgångspunkt i behovet av befolkningens vård. Alltså den vård som befolkningen behöver. Och de ska också planera, i sin planering beakta det som privata vårdgivare sysslar med. Till exempel jag. Och då finns det en lag som säger att landstinget är skyldigt att samverka med privata vårdgivare. Och jag har då vänt mig till alla 21 landsting och regioner i Sverige och sagt att nu vill jag att vi samverkar inom audiologisk specialitet. Och de har fått studier och de har fått min erfarenhetsbeskrivning och så vidare och resultatbeskrivning. Och jag har ännu inte, jag tror att jag började fråga dem för 12 år sedan. Jag har ännu inte fått något landsting som har sagt, ja det är klart att vi ska göra, för det säger ju lagen. Så att de vägrar följa lagen. Och det gäller inte bara mig, utan jag har träffat på många andra då, även läkare som bedriver privat klinisk verksamhet som inte heller har fått till stånd någon samverkan. Landstingen vill inte sitta och planera eller vill inte ha kännedom om andra vårdgivares resultat, eftersom goda resultat i en annan verksamhet är ett hot mot landstingets prestige. Och då låtsas man om som de där resultaten som finns ute på andra kliniker som är fristående, som om de inte existerar. Tyvärr så är det så. Och den här samverkan, den ligger till grund för att de ska kunna planera sin sjukvård. Och det är inte bara planeringen av sin egen sjukvård, utan de är även skyldiga att planera katastrofmedicinsk beredskap. Om vi har en explosionsolycka någonstans där jättemånga blir av med hörseln och får tinnitus och hyperakusi och nedsatt hörsel, så kan de ju inte göra något. Och de har heller ingen planering för att skicka den patientgruppen till omedelbar behandling på en klinik som kan ta hand om den här patientgruppen. Därför att de har valt att inte samverka. Och då bryter landstinget alltså mot lagen på flera punkter. Och om katastrofen inträffar, det gör den ju förr eller senare, det är alltid en tidsfråga. Hur ska de förklara bort det när det väl inträffar? Ja. Lagen följer man alltså inte. Utan man struntar i den. För det är bekvämast att strunta i den. Det här är lite av det som vi tittade på i början då. Att det som står längst ner är att landstinget ska verka för en god hälsa hos befolkningen. Men man ska alltså erbjuda alla som bor i eller vistas varaktigt i ett landsting ska erbjudas undersökningsmöjligheter och behandlingsmöjligheter. Det vill säga hälso- och sjukvård. Eller information också, det ingår. Den här är intressant. Landstinget ska alltså erbjuda rehabilitering när man skadas. Men landstinget är också skyldigt att erbjuda habilitering för de som är födda med skador. Och varför jag la in punkt 3 också här, det är för att varför rehabiliterar och habiliterar man inte hörselskadade? Jo, därför att blir de väl döva så kan man ju alltid ge dem tolktjänst. För landstinget är skyldigt att tillhandahålla då tolktjänst. Ja, så kan vi inte fixa deras hörsel så kan vi ge dem tolktjänst när de blir döva i alla fall.
Och sen är det så här också att när en patient kommer till sjukvården så har patienten rätt att vara med och planera sin egen vård. Det här är oerhört viktigt. Sjukvården är skyldig att ge patienten en mängd olika vårdalternativ som baseras på någon form av vetenskaplig eller erfarenhetsmässig grund. Men när man kommer till läkaren, vare sig det är vårdcentralen eller specialisten i någon disciplin där man har en sjukdom, så är det ofta så att man får bara ett val. Och det här är felaktigt. Patienten ska vara med och välja mellan alla de metoder som den kan erbjudas. Och metoderna som erbjuds, de ska vara utvärderade utifrån individ- och samhällsetiska grunder och naturligtvis och perspektiv. Men de metoder som ska erbjudas, det ska vara de bästa metoderna. Som inte är orimligt dyra, men de bästa metoderna. Och då är det så att när landstinget inte lyckas erbjuda patienten antingen undersökning eller diagnostik inom ett visst tidsintervall. Det är så här att man har rätt att träffa en läkare inom en viss tid på vårdcentralen. Beroende på sjukdomslag så är det alltifrån en dag till 7 dagar. Om man har behov av att remitteras så ska man då remitteras till en specialist. Och när man har kommit till en specialist och har undersökts så har man rätt att få behandling inom 3 månader. Detta är lagen. Har man inte fått behandling inom 3 månader, då är landstinget skyldigt att betala vård hos annan vårdgivare. Och det spelar ingen roll vart man vänder sig. Om det är privat sjukvård eller om det är i ett annat EU-land eller vad det är. Vården ska betalas av landstinget. Och det här är EU-lagstiftningen. Åker man utomlands för att få en behandling som man inte hinner få i tid i Sverige, då ska landstinget ersätta den behandlingen. Om landstinget inte har någon behandling att erbjuda och de säger det finns inget och det ändå finns något i ett annat land, så är de skyldiga att betala den behandlingen om den har en vetenskaplig grund, det vill säga minst en studie. Och det finns det prejudikat på. Så patienten har alltså rätt att åka utomlands. Och i Sverige har vi inget krav på förhandsavgörande. Eller förhandsbesked som det heter. Det vill säga, i Sverige så behöver vi inte gå till landstinget och säga, kan ni fatta ett beslut om jag får åka dit och få behandling? Utan man åker dit och sen ansöker man om pengar. Ja, det är säkert 95%, i 95% av fallen som landstinget struntar i att betala ut pengarna. Säkerligen. Oj, många människor har träffat som har blivit överkörda där. Så landstingen följer inte ens Europalagstiftningen trots att det finns en enorm mängd, eller enorm mängd, men det finns ett halvdussin drygt avgörande i Europadomstolen. Just när det gäller gränsöverskridande vård för patienter. Inom EU, EES, då är Norge med till exempel och även Schweiz är med. Trots att Schweiz står utanför både EU och EES. Jag behöver inte gå in på de här punkterna. Jag har ju nämnt det här med 3 månaders regeln. Och då är det faktiskt så att om en patient kommer till mig och inte har fått vård på 3 månader och har ett vårdbehov som är uppenbart, då ska landstinget betala. Men det gör de inte. Men patienter som kommer från andra EU-länder och EES-medlemsländer, de får betalt av sina hemländer för behandling hos mig. Men i Sverige får inte de svenska patienterna betalt av landstinget. Trots att landstinget är skyldigt att behandla. Och här kommer den punkten som talar om att landstinget som huvudman är skyldig att betala för den vård som man får hos annan vårdgivare. När de själva inte kan ge effektiv vård. I det här fallet så säger det att om landstinget inte uppfyller garantin, vårdgarantin, och det betyder alltså att de inte kan ge vård inom 3 månader. Och i vissa fall så kan de aldrig ge vård. Och det är samma sak. När 3 månader har gått, då är det kört. Problemet som uppstår här, det är när det är akuta skador som ger upphov till sjukdomssymptom som riskerar att bli kroniska. Man säger att ett sjukdomstillstånd som har varit i 3, åtminstone i 6 månader, då är det kronitiserat. Kronisk betyder inte obotlig som många tror. Utan kronisk betyder att det har förlöpt under en viss tid och att det fortfarande finns kvar.
Och en stor, till exempel hyperakusi, det är ganska stor risk att hyperakusin blir permanent. Även om man har kraftig tinnitus efter en ljudskada så är det också ganska stor sannolikhet att tinnitus-symptomen finns kvar för evigt sen. Och ju tidigare man behandlar, desto lättare är det att få bukt med symptomen. Så det gäller faktiskt de flesta sjukdomar. När det gäller plötslig dövhet, då har man ett par tre veckor på sig. Efter 2 veckor så har man inte så stor chans att lyckas. Men här ska det gå 3 månader innan man ska kunna gå till någon annan. Då är den akuta fasen över. Och då är chansen att lyckas med behandlingen obefintlig. Så den här lagstiftningen skyddar inte patienter som är i ett akut behov av sjukvård efter ett trauma, efter en akut skada. Och de här tidsperioderna, det är regeringen som beslutar över dem då, 3 månader efter att ha träffat specialist till exempel. Och här kommer det här som jag har sagt. Landstinget ska ge patienten möjlighet att välja behandlingsalternativ. Och då måste man erbjudas en bukett av olika alternativ som är lämpliga för respektive sjukdom. Nu kommer vi in på patientsäkerhetslagen. Och den här är rätt så lustig. Det finns formuleringar som härstammar från 1890 i den här lagen. De finns även i hälso- och sjukvårdslagen och patientlagen också. Och det här är lite dråpligt för ett halvdussin år sedan så utfäste jag en belöning till den som kunde visa vad begreppet vetenskap och beprövad erfarenhet hade för definition. Och jag hittade också material i då statliga dokument, bland annat i riksdagen. Deras utredningstjänst hade gjort en liten sammanställning på det här. Och Socialstyrelsen hade yttrat sig också om det, men det var ingen som kunde definiera det. Så det finns ingen definition. Och då är det så här att vetenskap och beprövad erfarenhet betyder ingenting egentligen. Det betyder ingenting annat än att vetenskap, det är när man har gjort en observation och skrivit ner det, då är det vetenskapligt. Beprövad erfarenhet, om man har gjort en sak en gång eller om någon annan har gjort det en gång och man har fått reda på hur det gick till, då är det en beprövad erfarenhet. Men i det här begreppet lägger sjukvården in en orimlig förklaring som är helt utan definition. Och den går bara ut på att man ska lägga ribban tillräckligt högt för att ingen metod ska kunna inrymmas i begreppet som landstinget inte redan använder sig av. Det finns jättemånga läkare som har sagt det där är inte vetenskap och beprövad erfarenhet. Nej, frågar jag då. Vad är definitionen för begreppet? Ja, det vet inte jag, säger de. Nej, men vänta nu. Nu tittar vi logiskt på det här. Hur kan du säga att det inte är något som du inte ens vet vad det är? Hur kan du säga att något inte lever upp till ett kriterium som du inte kan definiera? Och så här fungerar det medicinska etablissemanget idag tyvärr. Ska man börja diskutera vetenskaplighet till exempel när det gäller vacciner så ser man att det finns ingen vetenskaplighet för långtidsutvärderingar till grund för att vaccinerna en gång har blivit tillåtna som läkemedel. Utan det är bara korttidserfarenheter, korttidsstudier där man inte har gjort någon långtidsutvärdering och tittar vad händer efter 5, 10, 15, 20 år med de här patienterna. Ännu värre är det med influensavaccinerna som vi har. De höstinfluensavaccinerna, de sätter man bara ihop lite på känn vad man tror att det blir för virus som kommer att drabba befolkningen. Så sätter man ihop dem lite, ja, det där blir nog bra. Och så slänger man ut det på marknaden. Och så innehåller det dessutom aluminium och kvicksilver. Det här är också en intressant del, att en patient ska ges sakkunnig information. Och som ni ser, och vården ska så långt som möjligt utformas tillsammans med patienten. Det vill säga att patienten ska kunna välja bland alla de vårdmetoder som ska presenteras för patienten. Utifrån vad som finns, utifrån vetenskaplig litteratur. Och jag tror inte att man får så många fler alternativ än ett för det mesta.
kanske två. Tre i sällsynta fall. Och då har vi till exempel diabetesbehandling som baseras på alltså kostbehandling. Minutiös kostbehandling. Den ges inte av landstingen. Diabetespatienter som blir inlagda får kolhydratkost, kolhydratrik kost. Och det kan man ifrågasätta. Patientsäkerhetslagen säger också att då anhöriga ska ges information om patienten inte kan ta emot den och patienten ska få sån information som patienten kan förstå. Så vårdpersonalen är skyldig att se om patienten begriper det som de informerar om. Och återigen så ska patienten kunna välja behandlingsalternativ. Sen kommer då patientlagen, 2014 står det där, det är för att den skapades 2014 men började gälla 2015. Och här då säger patientlagen, och det är alltså era rättigheter som patienter. Ni har rätt att få information om ert hälsotillstånd, om vilka metoder för undersökning, vård och behandling som finns. Ni har rätt att få veta vid vilken tidpunkt ni kan förväntas få vård, och ni har också rätt att få information om hur vården bör komma att se ut, hur själva förloppet ser ut för en normal patient. Vad det finns för risker, väsentliga risker eller risker som är ofta förekommande. Det har ni också rätt att få reda på. Komplikationer, biverkningar och så vidare. Och så ska ni också naturligtvis bli informerade om olika metoder för att förebygga den här sjukdomen eller framtida sjukdom och skada. Och om ni går tillbaka och tittar på vad ni har fått för information, så när ni får ett läkemedel inte får ni information om vilka risker det finns. Och det har ni rätt att få. Hur många tabletter sa du? 15 tabletter. Har du fått någon information om risker med någon av, något av dem? Nej, det har jag inte. Svara mig att du behöver allihopa de här. Nej, vänta. Alltså, det är läkemedelsbolagen som behöver att du tar allihop. Så är det. Jag ska erkänna. Alla som är legitimerade eller som är utbildade i det här reguljära utbildningssystemet, vare sig det är läkare, sjuksköterskor, psykologer, näringsterapeuter, kuratorer, whatever, audionomer, sjukgymnaster, alla är indoktrinerade. Alla är utsatta för propaganda. Och den information som ges, som jag var inne på tidigare när det gällde hörsel- och balansrubbningar, den information som ges till de som utbildas är inte den senaste vetenskapliga informationen som kan ges. Utan den information som man ger till de studerande, det är den information som utbildningsanordnarna, de som är ansvariga för utbildningens konfigurering, hur den ser ut, vad den ska innehålla för utbildningsmoment och så vidare. Den baseras på det som de fick lära sig under sin utbildning och så kanske några saker till som de har snappat upp under sitt arbete inom hälso- och sjukvården. Men det är en indoktrinerings- och propagandaapparat. Och det gäller överallt. Jag gjorde en enkät som jag skickade ut till lite läkare här och var. Svenska, engelska. Och så ställde jag frågor som är baserade på just, det finns 5 stycken informationskanaler för påverkan. Det ena är utbildning. Då är det en dialog. Då har man en öppen dialog. Det andra, det är annonsering. Och den kan ju vara osann och den kan vara vinklad och så vidare. Det är propaganda, framförallt politisk propaganda, men också propaganda inom olika andra områden. Men propaganda är ofta baserad på osanningar eller att man vill styra åhörarna, lyssnarna, befolkningen till att tro att det är så här vi ska göra, det är så här det ska vara, det här är det ultimata samhället eller den ultimata sjukvårdsverksamheten eller vad det nu handlar om. Det är indoktrinering som baseras på att den som utbildas går med på att det kanske inte är det bästa och inte riktigt stämmer. Men de gör det för de kommer ju att få ett jobb och tjäna pengar och så vidare. Och det femte är hjärntvätt. Eller mind control. När jag tittade på svaren så var det påfallande få svar som visade att läkarutbildningen verkligen handlar om utbildning. Av 15 olika frågor så kanske det var 2 frågor som handlade om utbildning.
som gav svaret ja, det är utbildning i de två avseendena. Det fanns ännu fler ingredienser av hjärntvätt. 3 eller 4 svarade i genomsnitt så att man kunde se att det här är en form av hjärntvätt. Propaganda fanns det också, ungefär lika många, och indoktrinering. Det fanns ingen annonsering direkt, men det finns ju inslag av det också i och med att läkemedelsbolag annonserar. Men så här är utbildningen uppbyggda. Och det finns en dålig utvärdering av de här utbildningarna tyvärr. Här kommer också på punkt 4 det här om att ni ska som patient få information om vård i annat EU-EES-land. Patientlagen säger också att hälso- och sjukvården ska så långt som möjligt utformas och genomföras i samråd med patienten, precis som de andra lagarna också sa. Och det är egentligen bara första punkten som är riktigt viktig där, tycker jag. Som ni ser så finns återigen vetenskap och beprövad erfarenhet med lagstiftningen här. Och så det här att ni ska kunna välja alternativ, det kommer tillbaka på flera ställen i de här lagarna. Det här är egentligen det som jag har gått igenom nu, är då den svenska lagstiftningen. Men så är det så att vi omfattas av en global lagstiftning. Och tittar man då på den här internationella konventionen om ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter, så är det en FN-konvention som Sverige har ratificerat. Jag kommer inte ihåg vilket år, men jag tror att det här är en av de senare. Det kan vara 1970 eller något sånt. I vilket fall som helst så gäller den, och konventionsstaterna då säger att var och en ska ha rätt till bästa möjliga fysiska och psykiska hälsa. Det här är en form av ramlag som gäller för alla nationer i hela världen. Och den säger också att alla länder förbinder sig att förbättra alla aspekter av samhällets sjukvård. Eller hälsovård som det står. Och den industriella hälsovården, det är sjukvården. Men den industriella hälsovården är också läkemedelsbolagen. Så den här lagstiftningen är till för att ge läkemedelsbolagen stöd av samhället, av staten och nationerna. Och det är faktiskt, ja, håll i er nu. Inom EU så finns det en lagstiftning som också är införd i svensk lag i fjol. Och den säger att läkemedelsbolagens produktion och handel med läkemedel inte i onödan får inskränkas på grund av skyddet för miljön eller folkhälsan. Det vill säga läkemedelsbolagens produktion och handel ska prioriteras framför folkhälsan och miljön och skyddet för miljön. Och det innebär alltså att vi får producera skadliga läkemedel eller läkemedel som skadar miljön. Till exempel östrogenläkemedel som gör fiskarna infertila i Östersjön, och så får vi till slut inga fiskar kvar. Eller att vi har läkemedel som skadar mer än de hjälper. Till exempel cytostatika. Jag kan inte svära på att det skadar mer än det hjälper, för det finns de som blir av med sin cancer och överlever cancersjukdom med hjälp av cytostatika, men vi vet också att cytostatika i sig är cancerframkallande. Så att, men det tar ju inte bara död på cancerceller, utan det tar ju död på alla celler. Det baseras oftast på sarin, som är senapsgas. En stridsgas från första världskriget. Sen är det så också att enligt FN-konventionen så ska staterna alltså förebygga, behandla och bekämpa alla epidemiska och endemiska sjukdomar. Det här betyder alltså att den här konventionen säger att vi ska motverka, med hjälp av vacciner så ska vi motverka de här sjukdomarna. Det är väl bra att vi ska motverka epidemier och endemiska sjukdomar, men det börjar gå lite väl långt, tycker jag, när man säger att ja, nu ska vi införa ett vaccin mot rotavirus, alltså ett skitvirus, ett fekalievirus. Därför att barn är insjuknade i det här. Jag menar, det finns kiss och bajsålder, och alla barn käkar ju lite skit när de är i den åldern. Men det här ska man alltså vaccinera mot. Och tillföra barnen till exempel då aluminium, som förmodligen är lika skadligt som kvicksilver.
För aluminium är en del av det adjuvans som används i stort sett alla vacciner för att vaccinet ska tas upp mer och bättre av kroppen och snabbare. Och man ska också förebygga och behandla yrkessjukdomar och andra sjukdomar. Där inryms ju i stort sett allting. Men det gör man alltså inte i de olika länderna. Man struntar i vissa sjukdomar. Till exempel hörselsjukdomar och den typen som jag jobbar med. Och sen då skapa förutsättningar inom varje land som tillförsäkrar alla läkarvård och sjukhusvård i händelse av sjukdom. Och det är det här som är den grundläggande rätten för er alla att få sjukvård. Det är en mänsklig rättighet. Och det är en viktig del i den här lagstiftningen. Det är den delen som är bra tillsammans med den här ramlagstiftningen som ni ser högst upp. De är ju riktigt, riktigt bra. Ja, nu har jag varit inne lite på EU-rätten och jag fanns det någon mer? Nej, det gjorde jag inte där. Men lagstiftningen ger er rätt till sjukvård, den ger er rätt till diagnostik, den ger er rätt till information. Men landstingen följer inte det här. Och där landstingen brister mest idag, det är i diagnostik och informationsbiten. Grunden för att en patient ska kunna fatta ett självständigt beslut är att den får korrekt information. Om patienten har fått korrekt information så ska sjukvården se till att patienten diagnostiseras korrekt. Om man inte utför några av de här testerna som jag till exempel tog upp så kan man inte diagnostisera patienten utifrån ett kvalitativt perspektiv. Man kan, baserat på att patienten säger att den har ett problem, så kan man acceptera det och skriva in i diagnosen att patienten har den här diagnosen, för det har patienten sagt. Men kan man i sitt diagnostiserande arbete bekräfta att patienten är sjuk och också kan se i vilken grad som patienten är sjuk, då kan man också förstå patientens situation så att man kan anpassa vårdinsatserna så att patienten får bästa möjliga vård att välja på. Sen kommer nästa steg, det är när man ska kunna erbjuda behandlingsmetoder som hjälper patienterna. Och som ni vet, inom min specialitet hörsel- och balansrubbningar, så gör man inte det. Man har inget att erbjuda stora patientgrupper. Man är bra på otosalpingiter, alltså olika typer av infektioner. Det är man ganska bra på. Man har blivit lite mer restriktiv med antibiotika, men man lyckas ganska bra att behandla dem. Man är bra på käkkirurgi. Vi har också cochleaimplantatvården lyckas ju väldigt bra, men det sätts inte in så många cochleaimplantat, det vill säga artificiell hörsel på de som i stort sett är döva. Vi har, ja, vi lappar ihop en del, eller de lappar ihop en del trumhinnor, det är bra. Och sen finns det lite polyper och lite sånt som man tar bort då. Nasala problem av den kalibern. Det gör man också ganska bra. Det är mer kirurgiska ingrepp. De brukar lyckas väldigt bra. Men det är den kirurgiska avdelningen i stort sett. När det gäller fysiologisk behandling av inrörats sjukdomar och skador så har man ingenting. Jag berättar om ett läkemedel som heter Trental som gör att blodet blir mer lättflytande. Det läkemedlet har vi inte i Sverige. Det är inte något registrerat läkemedel här. I Finland är det det. Problemet med det läkemedlet är att det har extremt mycket biverkningar. Det ger till och med hjärninflammation. Ja, men sjukvården är otäck i viss utsträckning. Därför att det finns mycket biverkningar och risker med vården. Ungefär hälften av de patienter som behandlas förnimmer biverkningar. Av den kalibern så att de kallar det biverkningar. Då kan jag ta för en sak till. Mm. Min medicin gavs till en annan patient. Patienten dog. Ja, det är dagens sanning. Ja. Jag har varit med om en patient som försökte ta livet av sig med hjälp av 5 stycken magnesyltabletter. Hon lyckades. Hon lyckades. Hon tog 5 magnesyl på en gång. För hon var så olycklig för att hennes son inte brydde sig om henne. Tragiskt. Hon dog, hon fick sån förskjutning i elektrolyterna. Så hon dog. Tog 5 dagar ungefär. Ja, det
Ja, men det låter ju inte sant, men det är ja, men det är så. Du, alltså med hjälp av acetylsalicylsyra kan man rubba elektrolytbalansen i kroppen. Mm. Och har man redan en dålig buffertkapacitet som hon förmodligen hade då, så är det lätt hänt. Alvedon, paracetamol, det är ju Panodil alltså. Det är ju också ett läkemedel som är känt för att ge kraftiga leverskador tillsammans med inte bara stora doser alkohol, utan dricker du lättöl en eller två varje dag och käkar Alvedon så får du leverskador som kan ge en cirros. Det här informerar vi inte patienterna om. Patienterna får inte den informationen. Det finns oerhörda risker med många år av läkemedel. Det gäller till exempel Voltaren, de här NSAID-preparaten som vi tar mot inflammationer. De är ännu mer eller minst lika allvarliga när det gäller leverskador i kombination med andra läkemedel eller i kombination med alkohol. Så det räcker alltså att dricka cider till maten och så, medan man käkar Panodil så får man en leverskada. Och en del är mer lättskadad än andra naturligtvis. Så att det finns stora risker med det som vi inte ens betraktar som läkemedel. När patienter kommer till min klinik och så frågar de om de tar något läkemedel då, frågar kvinnorna det och så säger de nej. Och så mäter de fria radikalerna och så ser att de har jättehöga värden. Och så frågar jag, men äter du östrogen då? Ja, men du sa att du inte åt något läkemedel. Så vi betraktar inte östrogentabletter, p-piller, som läkemedel längre. Nej, men det är som vilken tablett som helst. Det är som halstabletter. Och den här synen har vi på acetylsalicylsyra, det vill säga vanliga painkillers, huvudvärkstabletter eller smärtlindrare. Samma syn har vi då på Panodil också, som har en annan verksam effekt som faktiskt inte är känd. Så Panodils effekt i kroppen, vi vet inte varför det ger en smärtlindring. Vi vet vilket ämne som ger smärtlindring, men vi vet inte på vilken nivå i kroppen som det ger smärtlindring. Eller hur det interagerar med andra läkemedel vet vi inte heller i full utsträckning. Och det är väldigt få läkemedel som man har den kontrollen på. Hur biverkningar skapas av kombinationer av läkemedel. Det är väldigt dåligt utrett. Alltså, patienter är mer eller mindre försökskaniner. Därför, om man tittar vetenskapligt, vilken disciplin det än handlar om, det gäller även matematiken. Jag har läst biologi, kemi, biologi, kemi, fysik, matematik, astronomi, geologi. Glömde jag något? Ja, kanske. Nej, men så är det. Och det kan vara batteriet som håller på att lägga av, va? Eller? Nej, det låter fortfarande. Och inte heller inom de disciplinerna så är allting känt. Inte heller inom de vetenskapliga områdena så vet man allting med säkerhet. Och inom medicinen så vet man definitivt inte särskilt mycket, anser jag idag. Jag tror att det är mycket mer som man inte vet än det man vet. Men de som arbetar med en profession har väldigt svårt att erkänna att det här kan inte jag svara på. Det här kan jag inte säga. Det kan inte ge ett korrekt svar eller ett vetenskapligt svar på. Och det är först när man träffar människor som kan svara att de inte vet som man kan börja lita på människor. De som alltid vet allting. Det kan inte vara sant, för de kan inte veta allt eftersom man inte känner till allt. Fler frågor? Jag har massor med frågor. Ja, kör på. Kom igen. Nej, jag tänkte... Du är läkare och sånt där. Nej, jag är sjuksköterska. Ja. Jag drar alla över en kan. Ja, tack. Men, nej, för fan, gör inte det. Tvingas du att ljuga någon gång ibland? Nej. Det gör du aldrig. Nej. Finns det i slentrianmässigt utförande när man delar ut mediciner till folk som har högt blodtryck eller något sånt där, och man delar ut mediciner och så ringer man och säger jag måste ha fler, nu är de slut, jajamän, och så skriver en läkare ut det är bara att köra. En läkare, han sa så här att man vet inte från början vilken nivå du ska ligga på, så normalt till mig. Så jag vet inte om du ska ligga på 120-70, så, utan du kanske ska ligga på 150-90, så. Men det vet vi inte. Och vi vill inte ha reda på, för då kanske du dör. Om det är att jag har fel. Ja.
Därför att man då måste ge för mycket av läkemedlet för att utröna hur mycket patienten ska. Alla de här läkemedlen har en lång lista med biverkningar. Ja. Och det accepterar man ju. Ja, men det är som jag sa, det beror på att läkarkåren är indoktrinerad i sin utbildning. Och om du tittar i USA så har vi, alltså om man tittar på statistik, den finns för hur många personer som lobbar per kongressledamot. Det är 10 stycken per kongressledamot som lobbar från läkemedelsindustrins sida. Ja, men det är klart. Du har 6500 tror jag, lobbyister som riktar in sin verksamhet och sina aktioner mot de här politikerna. Det är bara att titta på aktierna. Ska du vara riktigt säker så satsar du på läkemedelsaktier. Ja, det är inte alltid om, säkert, men ofta, ja, det är om riktigt. De inte får ett minus i kanten, och då har de inte skött sig. Jag kommer ihåg på någon föreläsning i början på 90-talet som jag var på, eller mitten på 90-talet, när någon föreläste om läkemedelsbolagens verksamhet och sa 1 krona in är 4 ut. Mm. Ja, det är bra. Eller som de säger till Ingmarie här, min fru, hon är grönt här i mitten. Hon fick en hörselskada efter en operation. Det berodde inte på operationen, för det var 3 läkare som hade med operationen att göra. De sa direkt att det har inget med operationen att göra, utan det här är någonting som vi kallar plötslig dövhet. Men det kan inträffa när som helst. Men det kan inträffa. Men ja. Varför var de tvungna att säga det när man inte vet? Det kunde ha haft med operationen att göra, men det har absolut inte med operationen att göra. Utan det är, ja, men hur blir det då? Varför blir det så? Ja, det kan bli så ibland. Ja, det är klart som fan, det blir så ibland. Hon var ju döv. Och hon har ju gått då först i 3 månader, sen ytterligare i 3 månader ska vi vänta och se. Ja, men det går inte. Det som jag sa när det gäller plötslig dövhet, det är en direkt behandling som gäller. Ja, men man kommer ju ingenstans själv. Nej. Jag, då ska man ju gå till någon specialist som inte tillhör landstinget eller regionen då, eller något sånt här. Men då börjar det kosta pengar, och då ska man resa utomlands. Och vem säger att det blir bättre? Det är inte säkert. Efter en månad så är det kört med en plötslig dödhet i stort sett. Det finns en och annan patient som förbättras efter det, ja, men de är så ovanliga. Så att de sa att om 2 månader är inte tillbaka då, då är det borta. Men nu går det en huvudregel. 3 månader och ska vänta ytterligare 3 månader och ska få en ny remiss. Men kan man inte göra någonting? Är det någon mening med det då? Ja, så direkt vid skadetillfället så finns det en anledning att gå på det. Så är det. Därför att då är ju sannolikheten större att man får en förbättring om man sätter in den här behandlingsmetoden som jag jobbar med. Men alltså jag vill ju att de patienterna, jag skulle kunna ha kliniken öppen dygnet runt bara för sådana patienter under hela årets alla dagar. Därför att de är 1000 stycken. Och köra normal arbetstid 45 veckor per år och 5 dagar i veckan, så hinner jag bara behandla 400 patienter och sånt där. Så att jag är enormt begränsad tidsmässigt. Så det finns alltså en behandling? Ja, det är det jag har föreläst om idag. Ja. Ja, jag var inte med då, jag hade ett annat ärende. Okay. Men jag sa att Ingmarie skulle vara med, så hon skulle redogöra för det här för mig sen. Så att jag ska inte ta upp tid för det. Men jag tänkte på då att om hon hade fått reda på det här. I tid fanns, så hade hon kunnat söka vård. Problemet är att det finns ingen hörselspecialist i Sverige som remitterar patienterna till mig. Det har aldrig hänt. Nej, det har hänt att de kommer från andra länder. Nej, så sa de inte. Så sa de inte. För de sa att det finns ingen behandlingsmetod. Nej, men det går inte att säga eftersom de här kliniska erfarenheterna. Det är korrekt att det finns ingen. Ja, det finns faktiskt några studier som visar på att om man använder Q10 och E-vitamin vid plötslig dövhet så kan man i större utsträckning få en förbättring än om man inte gör någonting. När det gäller laserbehandling, elektromagnetfältbehandling och kontroll, ja, då ska jag säga Q10 och det här, det är ju en typ av antioxidantbehandling. Så för den delen i behandlingen, den tredjedelen, så finns det ett vetenskapligt underlag. När man tittar på laser- eller elektromagnetfältbehandling för plötslig dövhet, då finns det inga studier. Och det är av ganska förklarlig anledning, därför att det finns inga sjukhus som i någon stor skala jobbar med den här typen av behandling.
där man får in de här patienterna initialt när de kommer och söker för sin skada. Och de kommer ju oftast till den, alltså till vårdcentralen. Och sen dröjer det ibland en vecka eller två innan de kommer till specialistvården. Det kan gå på samma dag också i och för sig, men det dröjer, det tar ett tag emellan. Så därför kan man inte göra några studier som är riktigt tillförlitliga på den här patientgruppen. För de kommer för sent till specialisten. Och sen gäller det att få tillräckligt stort antal av de här patienterna. Bara det är ju svårt när man inte har fler än 1000 i Sverige på ett år. Och ett annat problem är om man ska börja lotta in de här patienterna i gruppen, om man vet att de här behandlingsmetoderna som jag jobbar med, de hjälper i större utsträckning än ingen behandling alls. Men det är ju oetiskt att lotta. Då ska man ge alla behandling. Men då kan du inte göra en signifikansanalys på det, så då kan du inte dra några slutsatser utifrån ett signifikansperspektiv. Hur bra är det här jämfört med icke-behandling? Så det här är ett problem. Ja, det är ett problem. Absolut. Och det har varit ett problem för Ingmarie. Ja, precis. Och sen då att man säger efteråt, ja, så där kan det bli ibland. Ja, och det är också alltså ett moraliskt ställningstagande som inte är acceptabelt från en läkare. När läkaren säger, ah, det får du leva med. Ja. När det finns vård och behandling. Men problemet i Sverige, det ligger på flera olika nivåer egentligen. Men det som jag ser som det största problemet idag, det är att experterna, specialisterna, 700 öron, näsahalsläkare och kardiologer idag i Sverige, de har inte, de vill värna om sin prestige. Och det sätter gränsen för att de kan underordna sig en sjuksköterska som har en kunskap och erfarenhet av 20 års behandling och forskning, som kan lära dem något och som kan visa dem med hjälp av vetenskapliga bevis i form av studier och även i form av kliniska rapporter, att så här är resultatet, det här är utfallet när vi behandlar patienterna. Men prestigen sätter gränsen för att de kan låta sig nedvärderas på det sättet. Och därför blir det ingenting. Det finns inspelat faktiskt ett telefonsamtal som jag gjorde med en professor i Örebro. Jag ringde till honom då och sa, ja men ni bryter ju mot lagen. Ja, jag vet det, sa han. Och då finns medvetenheten om att de gör fel, men de fortsätter att göra fel, för den gruppen läkare, där tror alla att det förväntas av dem att de ska inte acceptera att lära sig något nytt. Ja, det är ungefär som någon pratar med en läkare eller sjuksköterska för den delen, och man har en tanke i huvudet och ska säga någonting, men kan inte vara det där, är det du eller jag som är läkare? Ja, men det är klart att jag vet ju att han är läkare, jag är inte läkare, men jag kan väl för fan få ha en fundering över varför det är så här. Och om jag då frågar, då kan jag säga att det vill jag inte svara på. Det är okej alltså. Den enda som känner sin kropp, det är ju patienten. Då måste man lyssna på patienten. Det är ju faktiskt någonting i det. Att det är ju... Och det ligger ju också i möjligheten att kunna diagnostisera patienten korrekt. Det är att först och främst lyssna på vad patienten har berättat. Sen får man undersöka också som komplement till det. Men, och den undersökningen kan vara viktigare än patientens berättelse. Men om patienten inte får möjlighet att bli lyssnad på, då kan man inte komma vidare. För att, nej, men då kommer det ju sista in. Och då blir man alltså inte patient för någon kroppslig skada. För då är man patient för en psykisk skada istället. Ja, då förklarar man bort det. Och då har man erkänt att man har förlorat när det gäller så att säga den kunskap som man borde ha haft. Om man inte har den, då förlorar man så att säga möjligheten att bedriva en sjukvård som är adekvat. Och då psykiatriserar man. Och jag är ju... Yeah. Jag måste säga att jag själv menar inte att alla ska kunna allting om sjukdomar och sånt där. Men man kan försöka vara lite ärlig i alla fall. Det är så jag vill göra. Det måste man. Och sen att vi möts med respekt. Man är inte dum i huvudet bara för man frågar en sak. Det var det. Ja. Så är det. Där får vi sluta. Ja. Tack för att du har mycket. Om det är fler som har frågor, stanna gärna och ställ frågorna enskilt. Du får en blomma också utav en tjej. Ja. Rättigt tack. Du har hört tillräckligt mycket. Tack så mycket. Väldigt... Jag skulle kunna hålla på hur länge som helst. Ja, det förstår väl jag, men vad och tack för att prata till oss. Vad sa du, skulle du säga, Eva? Nej.